Inside IFK presenteras av Infab Kommunikation, Sparbanken Skåne, Alteno Company. Efter ett litet deppande in i omklädningsrummet så har vi nu fått med mig Emil Frändöfors. Hur har du kunnat analysera den här matchen så här långt? Nej, Sävehof gör en riktigt bra match. Vi får inte helt fullträff och när vi gör minsta fel så får vi en i baken. Nej, idag var det en hård match att spela. Sävehof är ett bra lag, de spelar klinisk handboll. Vi får ett litet andrum där på slutet, men nej, vi hade inte med oss flytet idag. Vad är det som gör att det blir den där grejen att deras anfall känns korta, enkla och erat blir krystade och långa och får ni med ett mål så är det bra, men då får ni direkt i baken? Ja, det hade man svaret på det lite tidigare så hade det varit bra. Men jag vet inte, det är väl en sån dag. Jag vet inte, sånt med idrottspsykologi. Ibland så går det i stå och idag går det i stå på lite för många gubbar. Har man en två som är ändå rätt vanligt att som går i stå så har man alltid någon ny på bänken som kan komma in. Men idag känns det som att vi på alla håll och kanter att det är kämpigt både framåt och bakåt. Och så som sagt, gör vi minsta fel så får vi ett mål bakåt. Så jag vet inte, hade man svaret på den frågan skulle man nog vinna något pris tror jag. I andra halvlek så försöker ni, som du sa, du var lite inne på det, och du har ändå, du springer några gånger där och får med dig några och det blir lite energi i laget. Kände du ändå att det var någonting på gång då? Ja, det gör man ju. Alltså, man ger ju inte upp förrän det är helt slut liksom. Och som det är så, när det är 3 minuter kvar så är det väl 3 bollar och vi har bollen. Så hade jag med oss flytet lite längre kanske hade det blivit en annan utgång. Men nej, det är klart, det är alltid skönt att springa och göra mål på kontring. Det blir ju lite annat tryck då. Men nej, hade vi hållit i det lite längre och haft lite mer flyt så hade det kanske sett annorlunda ut. Hur gör du för att skaka av dig en sån här grej och kunna vara på topp igen redan på torsdag? Ändå en viktig match som kommer då. Nej, det är väl det, ja, jag åker hem och sover och så upp tidigt imorgon och skickar barnen till förskolan och sen är det ett handbollspass eller gympass på förmiddagen och så får vi ta ett litet prat med laget och så får vi försöka jobba vidare. Jag tror det absolut bästa är att försöka få sömn och försöka att det blir lite vardag igen och försöka inte liksom tänka på den här matchen så mycket. Så blir det nog bra. Då får vi hoppas att du får sova bra nu då inför imorgon och sen så ses vi igen på torsdag och lycka till då. Tack så jättemycket. Inside IFK presenterades av Infab Kommunikation, Sparbanken Skåne, Alteno Company.